뇌가 건강해지는 비법을 찾아 스웨덴으로 떠납니다. 유럽 북부 스칸디나비아 반도에 자리 잡은 스웨덴은 국토의 절반 이상이 숲이며 드넓은 호수로 이루어진 천혜의 자연 환경을 가진 나라인데요. 이런 축복의 땅은 노년의 삶을 윤택하게 합니다. 하지만 스웨덴 역시 세계적으로 대두되는 초고령화 문제를 피할 수 없었는데요. 그렇다면 고령화와 관계 깊은 노인성 질환인 치매를 어떻게 관리하고 있을지 스웨덴의 블로촌으로 향합니다. 수도 스톡홀름에서 차로 1시간 정도 달리면 스웨덴의 경주로 불리는 웁살라에 도착합니다. 스웨덴의 옛 수도이자 뿌리인 웁살라는 1000년이 넘는 풍부한 역사를 가진 도시인데요. Ja, Uppsala var politiskt och religiöst centrum i ungefär 300 år innan Stockholm blev huvudstad. Därför finns det många platser som är kopplade med historien. 또한 북유럽에서 가장 오래된 웁살라 대학교가 자리해 있습니다. 다수의 노벨상 수상자를 배출해 세계적인 명문대로 손꼽히는 곳입니다. 학술과 문화를 꽃피운 웁살라 사람들의 건강한 뇌의 비밀을 알기 위해 한 유적지로 향했습니다. Uppsala är ett viktigt centrum under vikingatiden och här finns många gravplatser för vikingakungar i gamla Uppsala. 수천 년의 역사를 간직한 도시인 만큼 관광객의 발길도 끊이지 않습니다. 그런데 한 여성이 눈에 띕니다. Jag har ju jobbat som guide sedan 1982 och jag tycker att det är roligt att förmedla Uppsalas historia till besökare som kommer. 여든을 코앞에 두신 분이 여행 가이드를 하신다니 정말 놀랍습니다. 이분에게서 뇌 건강의 비밀을 만날 수 있을 것 같습니다. Och det är en gotisk katedral och kyrkan har alltid varit lika stor som den är idag. Tornen är 118,7 meter och kyrkan är lika lång. 설명서 한 번 보지 않고 막힘없이 술술 얘기하는 그녀의 매력에 관광객들도 푹 빠진 눈치인데요. Alltså jag tycker verkligen det är imponerande att hon kommer ihåg och berätta trots hennes ålder. 팔순의 나이에도 총명한 뇌 건강을 자랑하는 그녀. 비결 좀 알려주시죠. Jag behåller nog minnesförmåga genom att läsa på. Jag brukar komma ihåg det mesta. 웁살라는 세계 노인 친화 도시로 선정되며 노년층의 다양한 사회 활동을 권장하고 있는데요. 실제로 노년의 활발한 사회 참여는 인지 기능을 향상시켜 치매에 걸릴 위험을 낮출 수 있다고 합니다. 일하며 운동은 덤이랍니다. Och för att minnet ska vara bra så behöver blodcirkulationen i hjärnan vara bra. Och då behöver både blodsockernivå och kontrolleras och det. 걷기는 최고의 유산소 운동이죠. 매일 10,000보 이상씩 걸으니 혈당 관리도 저절로 된다네요. Sverige har insett tidigt att blodsockerkontroller behövs tidigt skede för hjärnhälsan. Och på statlig nivå i Sverige har man inrättat diabetesföreningar i 21 län och driver ett noggrant system för blodsockerhantering. Genom det har Sverige understrukit betydelsen av blodsockerkontroll för att minska risken för demens. 혈당 관리에 진심인 덕분일까요? 혈당과 밀접한 관련이 있는 치매 발병률 역시 낮아지는 추세입니다. 뇌 건강을 위해 꾸준히 노력한 웁살라 사람들. 그런 삶을 적극 실천해 새로운 삶을 개척한 분이 있습니다. 카리스마 넘치는 모습이 시선을 사로잡는군요. Hej, jag heter Kerstin. Jag är 56 år och jag återhämtar mig och lever ett andra liv. 오늘의 주인공 쉐시틴입니다. 오토바이로 출퇴근까지 하고 있다는데요. 이야, 멋지십니다. Man tar sig fram väldigt fort.
Det är så roligt och härligt att köra motorcykel. 활력 넘치는 그녀에게도 일상이 무너질 만큼 뇌 건강에 큰 위기가 있었다고 합니다. För några år sedan jag kunde inte ens gå ut på grund av hälsoproblemen. Jag kunde inte klara vardagslivet. Min glömska blev bara värre och värre och jag glömde att ta med mig saker när jag skulle gå ut. Och jag var tvungen att gå hem flera gånger och hämta flera saker. 건망증은 하루가 다르게 심해져 갔는데요. Jag kunde säga mikro istället för diskmaskin eller tvättmaskin. Och, ja, det var ju generande. Så jag tänkte att har min kropp fått slut på batteri eller? 그 무렵 찾아온 이상 증세는 이뿐만이 아니었습니다. Ja, alltså jag hade högt blodsocker och jag gick upp i vikt mycket och jag kände mig väldigt trött. Och jag bara rörde mig så blev synen suddig och jag tror att hjärnhälsan har blivit värre för att jag inte hade kontrollerade blodsockrar. 고혈당이 뇌 건강까지 위협한 사실을 알게 된 쇠시틴. Ja, för 4 år sedan så dog min mamma och hon led av demenssjukdomar. Så det här gör att jag har blivit mer noga med mig själv också, med min hälsa och 이후 뇌 건강을 위해 적극적인 관리를 시작했다고 합니다. 운동 후에는 꼭 스트레칭으로 마무리를 해준다는데요. 근육을 풀어주고 림프관을 마사지해주는 스트레칭은 신진대사를 높이고 혈당을 낮추는 데도 좋습니다. 그리고 외출할 때 꼭 챙기는 것이 있다는군요. 그녀가 뇌 건강을 위해 먹는 게 무엇일까요? Det är fosfatidilserin. Det är var en bekant som rekommenderade det till mig och så började jag ta det. Och sen jag har börjat äta det så har jag märkt att jag har bättre minne och jag blir mycket klarare i huvudet. Jag kommer ihåg. 한때는 자신을 괴롭혔던 뇌 노화에서 벗어나 건강을 되찾은 쇠시틴. 그녀를 잦은 건망증에서 벗어나게 한 일상을 만나봅니다. gick det bra? Ja, det gick bra. Vad roligt att det är. 딸과 함께 취미로 달걀 공예를 한다는 쇠시틴. 손을 분주하게 움직여주는 것만으로도 뇌 건강에 도움을 준다고 합니다. Lite speciellt. Tid med varandra och så här vill jag alltid ha det. Jag vill alltid se henne så här frisk och glad och pigg igen. 아픔을 함께 이겨내면서 모녀 사이는 더욱 돈독해졌습니다. 뇌 노화 극복을 위해서는 식단이 무엇보다 중요하겠죠. 기름진 음식보다 담백하고 신선한 채소로 식단을 채웁니다. 식사도 혈당을 천천히 올리는 거꾸로 식사법으로 한다는군요. 그리고 적극적인 뇌 건강 관리를 위해 선택한 것이 포스파티딜세린입니다. Efter att ha ätit det här så märkte jag först att blodcirkulationen förbättrades och blodsockernivån blev mer stabil och minnet förbättrades verkligen. Så det gör att jag kan leva lyckligt med min dotter. 그녀의 뇌 건강과 치매 예방에 도움을 준 포스파티딜세린이란 무엇일까요? Fosfatidylserin förkortas till PS och det är en del av en central komponent i hjärncellernas membran. Hjärncellerna de omges av ett cellmembran som består av fosfolipider och en av de viktiga fosfolipiderna som utgör hjärncellsmembranet är just fosfatidylserinet som utgör 15% av de lipider som bygger upp cellmembranet. 한 번 손상되면 다시 재생하지 않는 게 뇌세포인데요. 체내에 인지질이 부족하면 뇌세포 기능이 감소해 뇌질환의 위험이 높아집니다. 이때 생물세포막의 중요 성분인 포스파티딜세린이 뇌세포를 보호해 손상을 방지하고 뇌 신경 전달 물질이 분비되도록 활성화시켜 기억력 향상에 도움을 줄 수 있습니다. 특히 높은 혈당은 뇌 노화의 주범인데요. 높은 혈당으로 손상된 혈관은 뇌로 가는 산소와 영양분을 제대로 전달하지 못하고 혈당을 낮추려 인슐린 분해에만 집중하는데요. 그렇게 되면 혈관에 당 독소가 쌓이고 알츠하이머병의 원인이 되는 베타 아밀로이드 단백질이 정상적으로 분해되지 못하고 뇌에 쌓이게 됩니다.
kan orsaka minnesförlust eller i allvarliga fall också bidra till eller leda till en demenssjukdom. Den ansamlade beta-amyloiden som orsakar minnesförlust och i allvarliga fall också så kan det leda till demens. Men vid detta tillstånd så kan fosfatidylserin hjälpa till att förhindra att beta-amyloid samlas i överdrivna mängder och kan förbättra minnet. 실험을 통해 좀 더 쉽게 알아볼까요? 솜사탕이 쌓인 뇌를 베타-아밀로이드가 쌓인 뇌, 그리고 물이 든 분무기를 포스파티딜세린이라고 가정해 봅시다. 뇌에 베타-아밀로이드가 가득 쌓인 상태에서 포스파티딜세린을 섭취했더니 베타-아밀로이드가 사라지며 뇌가 더 선명하게 보입니다. 이처럼 포스파티딜세린이 베타-아밀로이드의 축적을 억제시켜 기억력 개선에 도움을 주는데요. 실제로 인지기능 저하가 있는 노년층 환자에게 포스파티딜세린을 투여한 결과 환자의 기억 저장과 학습 능력이 개선되었음을 확인할 수 있었습니다. 뿐만 아니라 쇠시티는 뇌 건강은 물론 혈당까지 안정화됐다는군요. 연구에 따르면 고지방식을 먹인 동물에게 포스파티딜세린을 섭취하게 한 결과 체중과 지방 조직을 감소시키고 고혈당과 인슐린 저항성 완화에도 도움을 준 것으로 확인됐습니다. 스웨덴에서 찾은 뇌 건강의 비밀, 뇌 노화를 막고 치매를 예방하는 포스파티딜세린이었습니다.